Hej, hej! Tjena, tjena! Tjena, tjena! Välkommen till Idol. Tack så mycket. Ni har varit hårda idag, förstår jag. Har vi? Ser du som så? Ja, det ser jag definitivt ut så. Ja, det beror ju på vad som händer när man kommer in lite och sjunger. Det förstår jag också. Vi letar efter en Idol 2005. Yeah. Vi gallrar hårt. Kan jag tänka mig. Och många kommer in här med en självbild som kanske är lite för överdriven. Yes. Vad ska du sjunga för oss? Jag ska sjunga Hero med Enrique. Okej. Okay. Varsågod. Tack. Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? Would you save my soul tonight? I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take my breath away. Ja. Kirsti, du fick ju hela den här fina kärleks... Ja, en som inte backa. Vad fick soft. Fick rakt till dig. Ja, det var jättesoft. Nej, men du köpte mig det. Och det var lite roligt, för jag tror att du kände att du gjorde det där någonstans. Att ja, du fick jag fick mig. Ett litet leende där. Eller hur? Ja. Ja, du sjunger den här så som den ska göras. Det här är ju stilen. Det är en härlig kärlekssmörballad. Tycker jag gör med bravur. Tack så mycket. Du gör en bra audition. Gör det. Säkert bra. Du är oerhört charmig. Till och med Claes. Ja. Ja, absolut. Jag tycker du sjunger skitbra. Tack så mycket. Du är en sån där sak som liksom sitter allra högst upp i julgraven. Tack alla. Jag tror att Måns har gått vidare till slutaudition. Absolut. Absolut. Ja. Yeah. Tack så hemskt mycket. Tack. Bravo. Ses i Stockholm. Ja. Jag vill. Grattis. Tack så mycket. Those sleigh bells jingling, ring ding, jingling too.